Framför mig har jag en gammal enduro-legend från FNCK Malmö, och han firades faktiskt sin födelsedag här. Och Tibra MK hyrde in honom här i ett motionslag. Vill du berätta lite om? Ja, det var ju så att vi hade ju ett lag här från Malmö i fjol, va? Men det blev inget i år, så att jag ringde Stefan och frågade liksom om det var okej. Okay. Så sa han, anmäl du dig så får vi kolla läget, och ja, här är jag nu och har dratt ute i Skövde här. Vilket var jättekul alltså. Körde du dag eller natt? Jag körde tidigt på morgonen, klockan 5:30. När klockan var 3:15 så vaknade jag i bilen, och det var det -1 grad. Så då var jag lite kall, men fick ju starta av bilen där. Ja, det var rätt så mysigt. Och sen så drog man på morgonen här, och det var riktigt mysigt. Riktigt bra. Två varv, och sen så sa hon, heter Tanja heter hon, jag lagledaren. Nu är det slut, Lennart, nu får du köra in här. Men jag hade nog kunnat köra ett par varv till. Det var så fin bana. Vill du berätta lite hur banan såg ut där? Ja, det var ju precis som förra året. Den var lite längre nu. 24 kilometer fick jag reda på. Den går in i skog, och den går ute på fälten. Och ute på fälten går det riktigt fort emellanåt. Riktigt, riktigt fort. Och det var en upplevelse. Det gäller att passa de här cykelspåren så man inte kör ner dem. För då flyger man som projektil. Ja, det gick det kul. Och så gick det in i skogen, och det är alltså det är kanonbana. Man kör med ett leende på läpparna hela tiden här och tycker det är jättebra. Det kan inte bli bättre. Förra året var det ju lite mer surare här. Det var tvärtom, kan man säga. Besvärades du av dammet? Inte ett dugg. Jag hade liksom ingen... Alltså det blev ju som 63-66 lag eller någonting sånt där, och 2,5 mil långt, va. Och det blev ju inte så många som man varken ser eller hör omkring sig. Så man kör lite sol emellanåt, va. Väldigt länge. Så att nej, det var inga problem alls. Ingenting. Det bara dammar efter mig då, va. Men nu säger du inga problem. Du har alltså kört i 2 timmar. Något måste ha hänt med dig eller cykel? Ingenting överhuvudtaget. Ingenting. Den, alltså, cykeln är ju från Jönsson då, va? Multimannen i Tibo. Så det är han som har ju kittat min 290, så den går ju bara så jävla bra ju. Hur var det med din ålder nu då? Åldern, ja. Alltså, jag är född 53, så ni får själv räkna då. Det är ju så. Tillräckligt gammal. Det har ju alltid gått SM här nere i Malmö på eran skjutfält. Har det lagts ner helt och hållet, eller? Du menar pansartrofén där, ja. Ja, det ligger nog lite sådär. Jag vet inte egentligen vad de styrande vill göra och inte göra. Vi har lite jux med körtillstånden också. Det är lite mindre, men kanske det kommer en pansartrofé igen. Vem vet? Det var ju lite småroligt också att arrangera det här. Och killarna som körde det, och även då, det var väl några tjejer också, tyckte det var en riktigt bra vårtävling, var det. Det var ju öppna landskap. Fullt motor. Full motor är det. Ja, vad är det här näst nu för den sån här renodlad motionär? Ja, vi ska köra något Ultra KM i klubben då. 20 mil eller någonting sånt där. Och sen vet jag inte, kanske något 4 dagar sen uppe i Skövde. Kanske, vet aldrig. Det beror liksom på ja, jobb och kvinna och allt annat, semester och sånt där. Men det är så skoj det här, va? Så att det går ju rätt. Det är som Nisse Sell säger. Det är bra balsam för hjärta och själen detta. Det är det också. Man mår bra efter en sån här tur. Tack Lennart. Tack själv. Ha det bra.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Det är någon som startar nycklar som inte alls är bort och ned på tvåan. Lör Dakar. Som är en militärtransponder i sekretariatet. Alltså det är en vanlig lämna vårt i mål.